fall, ni kan kommentera nu. Så vi ska tatuera. Förlora allt tatuera. Okej! Lyssna, jag tappade tidigare så jag kör den. Ja, ja, tyst nu. Kolla här. Kolla, nu ska se dig tillbaka. Han vann! Yes! Vi är på vår kort! Cristiano ska se dig tillbaka! Yes! Okej, yes! Sluta, jag svär, jag får flipp på dig. Lägg av! Jag får damp på det där. Han sa att han var bra på att rita nu. Han har fyrkantiga hjul alltså. Kör, kör, jag tappar tid. Jag svär, jag har grejer att göra alltså på riktigt. Har du tatuering på din kuk? Har du? Men ta bort den här för mig, så jag kommer smälla till honom snart. Får jag fråga bara? Har du tatuering? Sluta prata om min kuk, mannen. Vad är det med dig? Ta klart. Start klart, traktor. Den fulaste traktor jag har sett dig. Du kommer att visa köp, bara. Jag tappar tid. Fy, håll käften. Kör, jag svär, jag har inte tid. Dennis, det här kommer kosta mycket alltså. Alltså, ni fattar inte hur svårt det är för mig. Jag är inte fotbollsspelare, idiot. Tyst, jag håller på att skicka killen som ska köpa vodka till dig, din fucking bär! Ja, alltså snälla, kör bara, ni pratar för mycket! Jag har inte tid! Han tror han har Gucci-skor han ska träffa. Vem skulle du helst vilja krossa ägg på? Dig! Är det någon som har silvertejp till den där jäveln alltså? Nej, cheeseburgare! Jag är med, jag fryser som fan alltså, jag är med! Det räcker alltså, jag kommer knulla dig alltså! Jag fryser som fan alltså, kör bara! Kom då. Jag kommer skjuta, vad fan ska du göra? Jag kommer skjuta dig med min vattenpistol. Jävla tönt i dig. Josef, alltså, du vet att det här, då har vi på myggor, man hör. Ja, kanske. Det är samarbeten, bror, de betalar bra. Han var inte bra den här. Mamma's dead, han är igen.